På Interactive Institute i Göteborg sitter Nils Svinkels och utvecklar museiappen August. En app som ska göra det lättare att uppleva en utställning för personer med olika funktionsvariationer. Utvecklingen är ett samarbete mellan Göteborgs stadsmuseum, Funktech och Interactive Institute. Vi skriver den här appen i ett framework som heter React Native och den gör att appen kan köras på många olika plattformar som till exempel Android och iOS som man köper på iPhones utan att skriva kod två gånger. Så vi skriver en kod som kan köras på båda väldigt olika plattformar. Just nu så har jag bara lagt in många olika stationer som jag kallar det. Det är typ platser där man har en text eller vad det nu är. Och jag har delat upp dem i sektioner så att det är en sektion som har flera platser och stationer. Och jag är inte säker på hur jag ska visa upp det. Det är, i det här fallet är det inte superviktigt ännu. Men jag har ett typ första version där jag kollar på. Så vad jag gör det nu är att jag la in titel på sektionen eller så kan jag ta bort den. Och vad som är väldigt fint med React Native är att man gör en ändring i kod och direkt får den uppdaterad i appen. Så nu försvann den direkt. Som gör att man kan utveckla väldigt snabbt. För att kunna ha en lite bättre diskussion med museet så har jag lagt in lite innehåll från en utställning som finns där just nu. Där vi har ljud och bilder och text. Så att vi kan testa med den och känna på okay, vad fungerar inte. Och sånt. Göteborgs födelse heter den utställning som appen först ska testas i. Men när appen är färdig till öppningen av utställningen i mars 2017 kommer alltså andra museer att kunna använda den för sitt eget innehåll. Daniel Gillberg är projektledare på Funktech. Han berättar hur idén till appen föddes. När vi hade utvärderat den första utställningsproduktionen vi kollade på Urbanum och gjorde en stor slututvärdering så det som var tydligt var att om du hade en synnedsättning så var du i princip helt exkluderad från den museiupplevelsen. Och då visste vi att lösningen på det var att få in ljud i utställningen. Inläsning av texter, syntolkning av bilder. Och då började jag först titta på QR-koder. Men det funkar inte så bra. Så att vi visste att det skulle handla om att genom tekniken få in ljuden eller andra teckenspråkstolkade filmer till exempel. Men vi behövde ett sätt som var enklare än QR-koder. Och något som var pedagogiskt uppbyggt från grunden. Som vi kommer nu då att testa så att den blir användarvänligt. Och sen så ville vi också bygga ett system som dels som vi på Stadsmuseet kan använda på andra utställningar. Men som också andra museer eller kulturverksamheter, eller kan vara egentligen vilken verksamhet som helst, kan använda. Med ett tillskott från Internetfonden har det blivit möjligt för utvecklarna att tillverka appen så att fler museer ska kunna använda den. Vad är det du måste tänka på när du ska göra en app som ska fungera som en plattform för andra museer? Jag kommer behöva göra systemet mer generellt och mer flexibelt så att det går att anpassa till varje utställning för sig. Så vi försöker hitta vilket format passar så bra som möjligt till så många utställningar och så många olika museer som möjligt. Men ändå att det blir enkelt både för museumspersonal och användare.
Som utställningsproducent för Göteborgs födelse hjälper Maria Forneheim på Göteborgs stadsmuseum till att samordna behoven kring appen. Appen är ju en resa som vi har fått hoppa på här nu då med Göteborgs födelse, och det är jättespännande. När vi började så började vi med väldigt vitt papper och öppna ögon och öron och se vad är det vi behöver för någonting. Och vi jobbar nära Funktech och har då med Funktech-piloter kunnat testa vad är det man behöver för hjälp helt enkelt. Sen så ska det ju bli också då, ska man ju konkretisera ner det här, vad är möjligt i den appen. Och det, vi är inte riktigt framme än hur långt vi kommer att komma i det här. Men vår ambition är ju att bli så tillgängliga som möjligt. Finns det någonting i kraven då som påverkar din frihet som utställningsproducent skulle du säga? Ja, men det gör det. Det blir ett väldigt bra komplement. Istället för att bygga in allting i utställningen visuellt så blir det en annan form att få det i en app som man tar med sig och som man går runt med. Och det blir ju en trygghet att gå med detta i handen. Jag hoppas att besökare ska kunna ta del av Göteborgs födelse på ett likvärdigt sätt oavsett hur de fungerar. Och att om utställningen i sig inte löser allting som den är, så ska den här appen, hoppas jag, kunna överbrygga de hinder som eventuellt kan finnas i utställningen. Det hoppas jag. Göteborg förändras. Göteborg har alltid förändrats. Aldrig står... Det är en liten...